För 5 år sedan kablades de här fruktansvärda bilderna ut. 17 unga människor försökte ta sitt liv genom att hoppa från fönster på fabriker i Kina. 14 av dem dog. De jobbade åt Apples leverantör Foxconn och hade tvingats till extremt övertidsarbete för svältlöner. De inhystes i trånga och ohygieniska lokaler och företaget övervakade och kontrollerade deras liv. Till slut orkade de inte mer. Alla vi som köper produkter tillverkade under såna här förhållanden kan faktiskt påverka. Vi kan välja att handla etiskt. Och jobbar man med socialt ansvarstagande på en offentlig myndighet som handlar för 120 miljarder svenska skattekronor, då har man en rejäl chans att påverka villkoren för arbetarna i de kinesiska fabrikerna. Det är i början av februari 2014. I landstingets lokaler på Fleminggatan i Stockholm sitter en person som just läst ett mejl. Innehållet i mejlet skulle kunna få honom att dra i nödbromsen och förhindra att bli del i en kedja där människor utnyttjas och kränks. Och i Tang Tou-kvarteret, 3 mil utanför Shenzhen i Kina, går Liu Chendong som vanligt in på det fabriksområde där han bor och jobbar. Men den här dagen kommer inte bli som andra dagar. Sweden has 21 county councils. Their main responsibility is healthcare. Since 2010. När EU presenterar hur olika länder tar socialt ansvar används ofta Sveriges landsting som gott exempel. Varor som köps in ska vara tillverkade under schyssta förhållanden och vi är förebilder inom området. Ja, vi gör skillnad. Vi bryter ny mark och vi gör skillnad. Det är det som är både spännande och roligt, men också svårt såklart, i och med att vi bryter ny mark. Jag är i Stockholms läns landstingslokaler på Fleminggatan. Hej, Thomas. Hej. Camilla. Hej. Jag träffar upphandlingschef Thomas Wedegren. De svenska landstingen köper varje år in varor för totalt 120 miljarder kronor. Varorna, alltifrån datorer till sjukvårdsmaterial, är ofta tillverkade av företag i tillväxtländer. Och här är risken stor för missförhållanden och att människor utnyttjas i produktionen. Jag vill veta hur landstingen undviker att handla av sådana företag. Alltså det här är något som vi brinner för det här. Det här känns viktigt, det känns som vi kan ha nytta och spännande är det. Har du alltså ett personligt engagemang i de här frågorna? Det har blivit så. Ju mer man sätter sig in i de här frågorna så känner man att det faktiskt det här är viktigt. Det är Thomas Wedegren och de andra inköpscheferna i alla 21 landsting som har ansvaret. De ska se till att varor som datorer, läkemedel och textilier som köps in av våra skattepengar är tillverkade under schyssta förhållanden. Här är socialt ansvar numera ett absolut krav för att få ingå avtal med landstingen. Och vad som menas med det preciseras i en så kallad uppförandekod. Den här uppförandekoden som landsting och regioner har antagit, den är obligatoriskt. Det måste man följa. Det är inte så att är du lite billigare så behöver du inte klara det. Det handlar inte om det. Det är ett obligatoriskt krav man måste uppfylla. Det ska vara schyssta villkor hela vägen. Landstingen ska alltså se till att både deras leverantörer och underleverantörer tillverkar varorna under schyssta förhållanden. Det här är särskilt viktigt i tillväxtländer. Vad skulle du säga, är Kina ett riskland? När vi tittar på produktområden så ser vi att det finns vissa produktområden som tillverkas i Kina. Så att ett produktområdet kan vara riskområde. Vi ser IT i Kina till exempel. Ja,
Shenzhen, storstaden i sydöstra Kina, har blivit känd som världens verkstadsgolv. För några decennier sedan låg här bara några byar, men sedan 80-talet har utvecklingen exploderat. Nu bor det drygt 10 miljoner människor här. Många av dem inflyttade från andra delar av landet för att jobba i någon av stans industrier. Här finns tusentals fabriker och miljontals arbetare tillverkar produkter för västerländska märken i en enorm hastighet. Vi är ett industriområde en timme utanför Shenzhen för att träffa en av stans arbetare. Fabriken han jobbar på tillverkar bland annat Dell-datorer som våra landsting köper in.我叫刘振东，我现在30岁，是中国广西省的，就是广西的一个小山村里面。之前我们来深圳，我来深圳的时候就是觉得想工作。 30-åriga Liu Ström är att någon gång bli kock och öppna ett eget matställe. I hans by var det svårt att hitta arbete, så han kom till Shenzhen i hopp om att få ett jobb och kunna lägga undan lite pengar. Jag har min mamma, min bror och min jag har min bror och min bror. 你结婚吗？我还没有结婚，未婚。为什么不结婚？为什么？可能跟在中国的情况有点类似吧。然后就恋爱是谈过，但是我们说的可能缘分没有到，所以呢还没有结婚，就来这边工作，来这边生活。 Liu är en av de 8000 arbetare på fabriken MSI som tillverkar och monterar delar till datorer. Datorer som sen bland andra svenska landsting köper in. Liu som tillhör nattarbetarna berättar att han börjar klockan 7 på kvällen och jobbar till 7 på morgonen. Han har 2 raster så i totalt 10 timmar står han upp och kontrollerar datordelar vid löpande bandet minst 6 nätter i veckan. 那个长时间工作怎么样啊？会累。可以形容吗？这种累的话，就是因为我们上班的话，我们是站着的，我们的工位是站着的。那你站4个小时吗？对，如果我上班的话。觉得怎么样？觉得就是。 De flesta arbetare spenderar största delen av dygnet på fabriksområdet. Mellan 12-timmarspassen sover de i sovsalar på området som är helt stängt för omvärlden. Liu erbjuder sig att filma för att vi ska få en glimt av hans slutna värld. Vi ska återkomma till den här händelsen senare i programmet. Men vi börjar i januari 2014 med ett mejl. Hej. Jag skulle vilja få en punkt under övrigt. Hur ska vi agera utifrån Danwatchs avslöjande av Dell? Förmodar att Västra Götalandsregionen inte är det enda landstinget med deras burkar.
Det är den 30 januari 2014. En handläggare på inköpsavdelningen i Västra Götalandsregionen mejlar de andra experterna på landstingen runt om i Sverige. Han har just läst en rapport där den danska organisationen Danwatch granskat datortillverkaren Dell, en av landstingens stora leverantörer. Rapporten handlar om Dells tillverkning i Kina och larmar om mycket grova missförhållanden. Och blir vi uppmärksammade på riskförhållanden så tittar vi i våra databaser kring vilka landsting har avtal i det här området. Men här var ett avtal i det här området. Kontakta leverantören. Fråga, vad är det här? Hur kommer det här sig? Inköpscheferna jobbar gemensamt för att se till att våra skattepengar läggs på det som är tillverkat under schyssta förhållanden. Och Thomas Wedergren är ordförande för gruppen. De är en stor maktfaktor och kan sätta kraft bakom orden. Varje år köper landstingen in varor till bland annat våra sjukhus och vårdcentraler för 120 miljarder kronor. De är alltså mäktiga aktörer på marknaden och har stort utrymme att avbryta kontrakt om företag inte håller sig till de etiska kraven. Uppfaktionen är byggd på det sättet att den bortre gränsen är faktiskt hävning av avtal. Så varför är det viktigt att ha den möjligheten? Alltså jag tror att det gäller att se till så att man inte kan fuska sig in och ha ett avtal. Man ska inte kunna lura sig till och säga att vi kan det här, vi gör rätt. Och sen visa att man inte gör rätt. Så det finns en bortre gräns. I inköpsavtalen regleras att landstingen har makt att när som helst säga upp avtal eller inte förnya avtal med företag som inte lever upp till kraven på schysst tillverkning. Det betyder att företagen måste följa ILO:s konventioner om arbetsvillkor, FN:s mänskliga rättigheter och regler för korruption, arbetsmiljö och löner. För det är ett obligatoriskt krav. Det är någonting som de måste uppfylla. Man måste uppfylla de kraven. Så får vi input så försöker vi direkt agera. Vi tittar, är det här ett avtalsområde som finns hos oss? Ja, det finns. Då måste vi agera. I januari 2014 har just en sån situation alltså dykt upp. Landstingen ska hantera larmet om grova missförhållanden på fyra fabriker i Kina som tillverkar Dell-datorer. När rapporten kommer har över hälften av Sveriges 21 landsting avtal om att köpa in just Dell-datorer. Mobilbilderna som släpptes med rapporten visar arbetet inne på fabrikerna. De är smygfilmade eftersom områdena är helt stängda mot omvärlden. Och den information som kommer ut vittnar om hur arbetarna behandlas innanför fabriksgrindarna. Svåra arbetsförhållanden och brott mot en rad kinesiska arbetslagar och internationella konventioner samt brott mot mänskliga rättigheter påträffades. Arbetsledare som övervakar arbetet och arbetstempot skriker och grälar på arbetare som är för långsamma. Om arbetarna vill ändra ställning måste de fråga arbetsledaren om lov. För de flesta arbetare är övertid inte ett frivilligt val utan ett krav. Högsäsongen innebär en obligatorisk övertid på 33,5 timmar i veckan utöver de vanliga 40 timmarna. De arbetar då alla dagar i veckan. 8-10 arbetare inhyses i varje rum i våningssängar. 55 arbetare måste dela på en toalett. Gruppchefen måste godkänna avskedsansökningar. Det har varit tillfällen när han helt enkelt inte tillåtit arbetare att sluta. När de svenska landstingen får rapporten vet de inte om det finns någon koppling mellan deras Dell-datorer och de tillverkningsfabriker som rapporten larmar om. Vad tänkte du när du fick den informationen? Ja, den informationen får jag ju nu. Informationen fick ni på de mötena. Thank you.
Det finns ett uttalat krav att våra offentliga inköp ska vara etiska. Inom landstingen är det inköpscheferna som ansvarar för det. Och nu har de fått en rapport från Danwatch om att en stor leverantör, Dell, har grova missförhållanden i 4 tillverkningsfabriker i Kina. Det handlar om att arbetarna tvingas till 12 timmars pass minst 6 dagar i veckan till svältlöner. Arbetarna kontrolleras hårt. De står i rader vid löpande bandet och arbetar i ett mycket högt tempo. Vi har träffat Liu som arbetar med att montera datordelar på fabriken MSI. Därifrån köper svenska landsting in sina Dell-datorer.不加班，然后周末也不加班的话，拿到这一点钱的话，基本刚刚够开销。如果我们有加班的话，我们是按照整个深圳区的最低工资标准，我们可以拿到1800。哪不？但是很多。对，不是很多。För att leva i Shenzhen krävs en månadslön på minst 5000 yuan, motsvarande runt 7000 kronor enligt arbetsrättsorganisationen China Labour Bulletin. Liu's månadslön på motsvarande 2500 kronor är alltså bara runt en tredjedel av vad han skulle behöva för att klara sig. Liu och hans kollegor jobbar därför extra 80-100 timmar varje månad, långt över den lagliga gränsen i Kina. Det är den 26 juni 2014 och landstingen har nu ett möte med Dell. Landstingen får nu information som gör dem direkt involverade i vad som pågår i Kina. Dell medger att datorerna som landstingen köper in kommer från just de 4 fabriker som rapporten handlar om. Vid det här laget vet alltså landstingen att de är en del i en kedja som börjar i Kina och slutar på våra svenska sjukhus och vårdcentraler. Vad tänkte du när du fick den informationen? Ja, den informationen får jag ju nu. Men när vi informationen fick ni på de mötena. Ja, jag var inte med på de mötena. Men det här har kommunicerats i styrgruppen senare, under upprepade gånger. Okay. Att de här datorerna kommer ifrån, era datorer kommer ifrån de här fabrikerna. Vad tänkte du när du fick de uppgifterna? Att det här måste vi ta tag i. Så fick du någon åtgärdsplan från Dell då? Jag vet att Dell, vår nationella samordnare, hade många kontakter. Men fick du någon åtgärdsplan? Jag tror inte vi har fått en åtgärdsplan. Eran samordnare sa att vi har vid upprepade tillfällen bett om att få se en åtgärdsplan men inte fått det. Nej. Ska man ha en leverantör som har så här grova missförhållanden i sina leverantörsled? Nej, vi ska inte ha leverantörer som bryter mot vår uppförande kod och det måste vi kontrollera och sen ska vi agera. Landstingen har alltså köpt Dell-datorer i flera år från fabriker där arbetare enligt rapporter utnyttjas och kränks. Och Dell kan inte berätta om eller när missförhållandena ska rättas till. Samtidigt är det dags för flera landsting att teckna nya IT-avtal. Bland annat ska landstinget i Stockholm teckna ett nytt stort avtal om datorer. Affären är värd 156 miljoner kronor och under 3 år ska 45 000 datorer levereras till landstingets arbetsplatser. De är flera företag som vill ha det lukrativa kontraktet och bland dem finns återigen Dells återförsäljare. Vi ska försöka få bilder inifrån fabrikerna där Dell-datorerna tillverkas för att se om missförhållandena finns kvar. Mm.
因为我们上班就是每天上完班回来基本是就没有时间去做别的事情，很累，就是重累是生理上面的，就是你的身体会感觉想睡觉了，疲惫，所以呢，你下了班之后，我们基本上都是会选择睡觉，你睡完觉起来。 Liu jobbar på MSI som tillverkar datorer åt de svenska landstingen. MSI visar sig vara just en av de fyra fabriker som Danwatchs rapport larmar om. Här kretsar arbetarnas liv helt kring fabriken. Liu jobbar, äter och sover på fabriksområdet. Han och kollegorna har passerkort runt halsen som registrerar när de går in i fabriken och när de börjar jobba. Liu berättar att de måste vara i fabriken minst 10 minuter innan deras pass börjar. Om de kommer senare får de avdrag på lönen. Men för att vi lever är det så här. Jag vill ha tiden för livet till jobbet. Jag bor i huset. 就在厂里面提供的宿舍，可以请朋友来你这儿吗？不行，因为我们是它是集体管理的，其实也可以，但是呢，我们可以请朋友过来，但是呢，要花的手续很多，你要申请。 Det är en sluten värld Liu och hans kollegor lever i. Det finns ingen insyn i vad som händer innanför grindarna. Men Liu vill ändå visa oss och ska därför filma inne på fabriksområdet. För att inte riskera Lius säkerhet ska han bara filma inne på sitt rum under sin lediga tid. Men det kommer få konsekvenser. Liu har fått sparken nu. Han har kastats ut ur fabriken. County councils have agreed on a common code of conduct that all bidders have to sign. Amongst other criteria. Den här filmen är en del av ett EU-finansierat projekt om myndigheters ansvarsfulla inköp. Under 2014 får de svenska landstingen allt mer internationell uppmärksamhet för sitt sätt att hantera de här frågorna. Och de åker runt i Europa och föreläser. Den 18 februari talar de på Svenska institutets utbildning. Den 27 mars föreläser de på en internationell kongress i Bremen. Den 24 september modererar de en FN-konferens i Köpenhamn. Och tidigare har de varit i Oslo, London, Bryssel och i Rom. The hope is to improve the lives of workers throughout the supply chain by setting social standards and monitoring their implementation. Public authorities can use their market power to have a real impact. Samtidigt cirkulerar sedan början av 2014 en rapport mellan landstingens inköpschefer. Den larmar om svåra missförhållanden i de fabriker som tillverkar landstingens ställdatorer. I en av fabrikerna arbetar Liu. Livet i fabriken är stängt för omvärlden, men Liu vill att vi ska få en glimt av hur det ser ut innanför grindarna. I fabriken är det för riskabelt, så vi ber honom att bara filma i sin sovsal på sin lediga tid. Men nästa morgon, innan vi ska träffa honom, får vi ett samtal. Att Liu har fått sparken nu. Han har kastats ut ur fabriken. Vi får inte tag i Liu och vet inte vad som hänt honom. Dagen går utan att han svarar i telefon. Men sent på eftermiddagen får vi äntligen kontakt. Vi bestämmer oss för att ses långt ifrån fabriksområdet för att höra vad som hänt. Thank you.
När Leo filmade i sin sovsal stod plötsligt fabrikens vakter framför honom. Liu fick lämna ifrån sig sitt passerkort så att vakterna kunde få hans personuppgifter som är registrerade på kortet. Så han ska ta det här kortet och skriva på datorn. Och han ska veta att jag bor i vilken bostad, vad heter jag, vilken nummer, hur många år jag har varit här. Så han kommer att ha min adress. 然后他再通知我去保安室那里去了解这个事情的经过。 Det här är de bilder som vakterna försökte ta från Liu och de visar arbetarnas slutna värld. De stora komplexen på fabriksområdet hyser tusentals arbetare. Här, i långa korridorer med rum, sover de mellan arbetspassen.如果在厂里面住的话，就只能住很多人的房间。我们房间有10个人，所以他们的卫生环境不是特别好，墙壁、天花板。 还有其他的卫具，那些洗漱用具，那些潮就没办法，就有污垢。 Liu väntar på att de ska ringa från säkerhetsavdelningen. Han ska förhöras innan företaget beslutar vad de ska göra med honom. 然后，宿管组的人会打电话给我来处理这个事情，但是到底怎么处理的话，不知道，现在还等。Liu's liv kontrolleras alltså av den fabrik som de svenska landstingen köper in sina datorer ifrån. Han tvingas arbeta 12 timmars pass och har varken tid eller ork att göra något annat i sitt liv. Han övervakas av vakter och när han försöker berätta om förhållandena straffas han. Samtidigt fortsätter leveransen av datorer till Stockholm och de andra 10 landstingen. Ska man ha en leverantör som har så här grova missförhållanden i sina leverantörsled? Nej, vi ska inte ha leverantörer som bryter mot vår uppförandekod och det måste vi kontrollera och sen ska vi agera. Men under hela året 2014 så har de inte gett er någon information på om de ska göra någonting åt de här missförhållandena. Och det är inte okej. Okay. Och det framgår av den korrespondens vi har haft med det. Det är inte okej. Okay. Och därför agerar vi. Men ni har inte agerat under hela året 2014? Jag vill påstå att vi har agerat. Vi har ifrågasatt varför de här missförhållandena finns och inte fått tillfredsställande svar. Men ska man ha en sån leverantör? Nej, man ska se till så att det blir rätt och riktigt. Så ni har ju uppgifterna att det förekommer missförhållanden? Det viktiga är att tänka på vad kan vi göra? Går det att rätta till? Vill det eller rätta till? Då ska man rätta till. Vill men det eller rätta till? Då finns man inte med som leverantör till landstinget. Vill det rätta till det här då? Ja, det ser inte ut så. Thomas Wedergren säger alltså att Dell inte vill rätta till sina missförhållanden. Trots det har landstingen fortsatt köpa in Dell-datorer som vanligt. Nu är Dells återförsäljare dessutom med och konkurrerar om ett nytt avtal. Stockholms läns landsting ska under 3 år köpa in 45 000 datorer till ett värde av 156 miljoner kronor.
Den 5 september 2014 ska det nya avtalet i Stockholms läns landsting tecknas. Thomas Wedergren är upphandlingschef och ordförande i gruppen för socialt ansvar. Han står inför valet mellan tre olika leverantörer. Dels återförsäljare Atea är alltså en av dem. Och beslutet går direkt emot landstingens egna etiska krav. Så du vet att Dell har dokumenterade grova missförhållanden hos sin leverantör. Och du vet att de inte har gjort någon åtgärdsplan för att rätta till sina missförhållanden. Dell har bekräftat att missförhållandena fortgår och det är från dessa fabriker som ni köper in era datorer. Gick du in i ett nytt avtal efter det här med Dell? Vi har inte ingått ett nytt avtal med Dell. Däremot har vi ingått ett avtal med Atea. Då omformulerar jag frågan. Med den här informationen som du hade, ingick du ett nytt avtal med att köpa in Dell-datorer? Vi ingick ett nytt avtal med Atea och såg att de hade Dell som underleverantör. Visste du det när du gick in i det avtalet? Vi ser vad de har levererat, vad de har erbjudit och ser att Dell finns där. Varför köpte du då in de här? Varför valde du då den här återförsäljaren till Dell? Nu förstår jag inte riktigt. Varför? Det var flera olika datormärken som konkurrerade. Ja. Och du valde den Atea. Som var återförsäljare till Dell. Varför då? Jag är inte riktigt med på att jag förstår här. Förstår du inte? Varför valde du att köpa in Dell-datorer när du visste hur det såg ut i deras leverantörsled? I en upphandlingssituation så kan inte vi styra vilka underleverantörer våra leverantörer anlitar. När vi det kan direkt, ni mycket väl direkt, och det står vi, även i era direkt, kontraktsvillkor att ni ska direkt, göra det. Vi, och ni visste att ni köpte in Dell. Så jag frågar återigen, varför köpte du in Dell? Precis det du säger rätt. Det står i våra kontraktsvillkor att vi kan styra över det. För ni skriver ju i era kontraktsvillkor att varorna ska vara framställda under schyssta förhållanden. Precis. Gäller inte det? Jo, det är precis gäller det som gäller. Gäller det bara ibland? Nej, alltid. Så varför gällde det inte i den här upphandlingssituationen? Det gäller i den här upphandlingssituationen. Men ni visste att de inte levde upp till sina villkor. I en upphandlingssituation kan vi inte göra så. Varför? I upphandlingssituationen kunde vi inte det. Ni kan välja att säga att vi tecknar inte det här avtalet med er på grund av hur det ser ut i era leverantörsled. I den här upphandlingssituationen kunde vi inte det. Varför men det ska då? Bli jättespännande. Varför då? I den här upphandlingssituationen kunde vi inte det. Varför men vi ska då? Utnyttja varför då? Det är för det går inte den situationen. På vad sätt du måste förklara för mig? Jag kan inte vara tydligare, för så ser det ut. Jag ställer frågan gång på gång utan att få en förklaring till varför Thomas Wedergren valt Dell trots att företaget klart bryter mot de etiska kraven. Något som till och med landstingens egna experter vid flera tillfällen påtalat. Noteras bör att brott mot de krav vi ställer och brott mot nationell lagstiftning kontinuerligt pågår, vilket Dell även bekräftar. Vi har därmed direkta eller indirekta avtal med en leverantör som har allvarliga missförhållanden i sina kinesiska fabriker. Thomas Wedergren kan inte förklara valet av Dell, men det fanns en faktor som vägde tyngre än socialt ansvarstagande. Vad kostade Dell jämfört med de här andra två datormärkena som konkurrerade om avtalet? Det vet inte jag, men det kan vi ta reda på. Var Dell det billigaste alternativet för det dig som inköpschef? Jag. Det vet inte jag. Dell var det billigaste alternativet av de här tre. Det visste inte jag. Men i beslutet som är undertecknat av Thomas Wedergren står det svart på vitt. Stockholms läns landsting antar det ekonomiskt mest fördelaktiga med hänsyn tagen till kvalitet och pris. Dells återförsäljare Atea var 16 miljoner kronor billigare än de konkurrerande alternativen. Och Stockholm är inte det enda landsting som köper in Dell-datorer. Jönköpings län och Blekinge län tecknade helt nya avtal under förra året. Kalmar, Uppsala, Västmanland, Jämtland, Härjedalen och Västra Götaland förlängde sina avtal under 2014. Och Norrbotten, Gävleborg och Örebro har alla beslutat att fortsätta köpa in datorer från Dell.
Totalt har 11 landsting förlängt eller tecknat nya mångmiljonavtal med Dell som leverantör, trots att de alla vet hur arbetarna behandlas. Det är söndag och klockan är 6 på morgonen. Dagarbetarna på MSI har gått ut för att äta frukost utanför fabriksområdet innan de går in igen och börjar sitt dagliga 12-timmarspass. Liu har varit på förhör. Senare på dagen tar han sig ut en kort stund så att vi kan träffas. Han berättar att han fått en varning av fabriksledningen, men att de bestämt sig för att inte sparka honom. Nu ska Liu tillbaka till jobbet, därefter återigen in i den trånga sovsalen för att vila innan nästa arbetspass börjar och livet innanför fabriksgrindarna fortsätter som vanligt. När ni kommer så har kanske gång två. 晚上，今天晚上我们上的班是星期一的班。 Liu har slutat jobba på fabriken och flyttat till en annan provins. Vi har varit i kontakt med arbetsrättsorganisationer i USA och Kina och de säger att det är riskfritt för honom att berätta sin historia eftersom han har slutat på företaget. Thomas Wedegren, han har belönats med priset Årets inköpare 2015 av organisationen Sveriges offentliga inköpare. Motiveringen är att han bland annat lagt grunden för landstingets uppförandekod. Den som alltså ska ställa etiska krav på företagen. Vi har alltså sett hur landstinget säger en sak och gör en annan. Och mer efter pausen. Thomas Brytting, du är professor i organisationsetik och du har sett det här reportaget. Vad tänker du? Ja, är det illvilja vi ser? Girighet och så? Jag tror ju inte riktigt det faktiskt. Jag tror de inblandade vill nog hitta ett system där man slipper figurera i såna här reportage. Varför har man den här typen av uppförandekod om man sen inte efterlever den i sina beslut? Ja, det är en bra fråga. Det är därför jag tror att det blev fel, så att säga. Och det finns säkert en massa frestelser. I den hets och stress och budgetpress som pågår så finns det väl frestelser att gå runda hörn och ja, någon gång kanske till och med blunda. Ja, det var en leverantör de gjort affär med tidigare och det var det billigaste alternativet till exempel. Ja, det borde inte ha räckt. Vilka möjligheter har Thomas Wedegren när han sitter både som inköpschef och som ansvarig för uppförandekoden? Det verkar som att det fanns andra alternativ som uppfyller skallkraven men som är lite dyrare. Nu säger han att det inte gick i den här situationen. Men varför det inte gick i sådana fall, det vet vi inte. Men han hade kunnat välja ett annat och lite dyrare alternativ? Det verkar så. Och vad får det då för konsekvens när man inte lever upp till den här viljan att göra bättre? Det blir ju en baksmälla naturligtvis. Där man har försökt, man har gått ut väldigt publikt, offentligt med sina regler och så följer man det inte. Det är klart att det är inte alls bra. Om jag då skulle säga att den här uppförandekoden, i det här fallet visar ju sig att den är ju bara tomma ord på ett papper. Vad tänker du då? Det är inte tomma ord på ett papper. Det är tillräckligt starka ord för att ett sånt här reportage ska göras till exempel. Alltså det får faktiskt effekt.
att skriva ner det här. Att lyfta in det i ett juridiskt system, det får man inte heller glömma. Det här borde ju gå att rent juridiskt pröva. Det skapar förväntningar. Det ökar risken för att göra fel. Alltså fallhöjden blir högre. Så att tomma ord är det ju inte. Hur ska man se på att landstinget bryter mot sina egna ska-krav? Det är ju allvarligt. I första hand är det ur ett förtroendeperspektiv. Kan man lita på landstinget? Och hur skulle man kunna återupprätta det där förtroendet från landstingets håll? Ja, för det första leva som man lär, naturligtvis. Alltså bättra på sina system. Hur ser de här kontrollsystemen ut? Hur ser riskhanteringen ut inom landstingsvärlden? Den här typen av social risk. Finns det kontrollorganisationer man kan samarbeta med för att få bättre koll på villkoren i underleverantörsled och så? Kan man skapa koalitioner när man gör inköp i riskfyllda områden där andra kunder så att säga, ställer gemensamma krav och gemensam kontroll? Och sen rätta till alltså när det blir fel som i det här fallet. Gå till botten med det här. Inte bara till botten med hur det ser ut hos underleverantörerna utan hur ser det ut inom landstingsvärldens beslutsfattande system. Så att säga. Vad gick snett? Thomas Brytting, tack för att du kom hit. Tackar. Nu kan ni gå in på vår Facebook-sida och diskutera reportaget med vår reporter Camilla Sidon. Nästa vecka handlar om tandläkarna, en yrkesgrupp vi har mycket stort förtroende för. Men kan vi verkligen lita på att de tar rätt betalt? Då skulle jag hamna på 6 000. Det tycker jag är helt sjukt. Jag förstår inte det här. Men här har ni saltat tandvårdsräkningar. Nej. Jag tycker du använder helt fel ord. Jag heter Nicke Nordmark och vi ses igen om en vecka.